Med nöje. Det ska bli här. Det är första kvällen vi är i den här härliga lokalen. Här ska vi festa om och kul nu en längre tid framöver. Ja. Och ikväll är det invigning. Ingenting får gå snett. Nej. Alla invigningar brukar bli tokigt någonstans, men inte här. Nej. Detta ska fungera perfekt. Bra. Vi sätter upp lite gilanger och lite flaggor och lite skit så det blir festligt. Håkansson. Ja, det är tunt. Har gasolköket kommit? Är det installerat och klart? Gasolköket är klart, ja då. Det är bra. Så det arbetas för fullt där. Ja, det är bra. Ingenting får bli fel nu. Nej, ingenting kommer att bli fel. Och allt är klart och det fungerar. Flickorna jobbar med det. Bra, bra. Carl Gustav skulle komma och lova in. Carl Gustav? Nej, han då. Han är redan i hissen. Nu är han i hissen. Woo! Woo! Carl Gustav kommer i hissen, vad bra! Gladaste skiten i stan blir då jag! Carl Gustav, han är den största av stora, till och med större än Nisse i Mora! Carl Gustav! Välkommen Carl Gustav! Tack! Så här ser det ut här. Ja. Dyra macklingar på väggarna. Ja. Köravdelning har vi. Ja, jag ser det. Kulörerna heter de. Och här har vi en liten orkesteravdelning. Ja, ja. Det är Lindqvisten som leder den. Är det Lindqvisten? Ja, det är han med cykeln i ansiktet. Sitter ja, där bakom bysten. Fin kille det. Ja, han har byst med ansiktet. Ja. Jag tittar här. Det smakar så här. Nej, jag dricker inte. Men ja, vi kan ta det i invigning idag. Ja. Prova en lite. Har ni fått något? Nej, de ska inte ha någon. Vad är det för musiker som inte dricker? Jag vet det. Förr i tiden så sa man så här. Ingen sprit, ingen musik. Ja, men de spelar lite halvdant också. Nej, det gör de inte alls. De spelar... Ho, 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 ho. Ho, ho. Är det TV? Ho, ho, Kansson är en jäkel på bland andra drinkar. Jag gläder mig väldigt åt att du kunde komma. Ja, du känner igen mig. Ja, nu så, ja. Först tyckte jag det såg lite konstigt, men det blev bättre än vilken jag... Det rättar till sig. Ja, kolossalt. Jo, Carl Gustav, här ska hända massor med saker. Här kommer, förstår, känn på lokalen. Här kommer in internationella världsstjärnor. Kommer du hälsa på mig, de kommer genom dörren, kommer rockkungar, kan komma vilket som helst. Som jag bjuder hit då. Alltså, en del kommer helt apropå, tänkte jag. Jag vill ha en hedervärd person som inviger lokalen. Ja, ja. Ja, tänkte jag. Carl Gustav fyller alla mått. En älskvärd person, en av de finaste jag känner. Ja. Tänkte jag, vill du inviga våran lokal sen? Det kan väl göra. Kulan man ser Globen här sen. Ja, det gör man. Man ser Globen från kulan. Eller tvärtom. Det kommer bli tank. Och du, vi har kök också. Titta här, Cindy, han håller på och kokar ihop något fint. Cindy! Hälsa på Carl Gustav. Kom. Ah. Jag vet inte vad, det blir något fint här. Det var helt nya, det var ett nytt gasolkök. Det kommer bli jättefint. Sen kommer en damkör, Carl Gustav. Kommer en dam. På tal om damkör förresten, har du hört den här lilla flickan, vad hon heter? Alexandra Jardvall. Har hon sagt det? Nej, hon heter så. Ja, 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 ja.
Och sen vann folkparkernas talangjakt. Ja, så Grimars Konsum. Ja, Grimars Konsum. Ja. Hon gör underbara Grimars. Hon sjunger verkligen bra. Någonting som ni verkligen ska få njuta av. Alexandra Jardman. Håkansson, hon kommit. Direktören, fröken Jardman har kommit. Ja, då. Bra. Hon har kommit här, ser du. Alla tider. Ja. Det här var första nu sen tävlingen. Ja, det var det. Hur började, berätta för mig, hur började sångkarriären? Det var en jättesvår fråga. Vi började i skolan, så hade vi så här små melodifestivaler. I skolan? Ja. Och de var jag med i då. Och då började väl intresset så här. Vann du då? Ja. Två av tre. Ja. Ja, men det är bra. Ja. Jag ska tala om för dig att det är inte säkert att det bästa är att vinna. Nej. Nej.
För att Jan Tegen, en norrman. Mm, jo. Ja. Han kom faktiskt ohjälpligt sist en gång i tiden. Ja, visst gick det bra. Han kom alldeles sist. Han är den enda i världen någonsin som i en musikfestival av internationell karaktär har fått 0 poäng. Ja. Han kom fullkomligt sist, 0 poäng. Och han var en sensation. Han fick göra intervjuer i alla tidningar, i alla tv, i alla länder och fick massor av jobb. Alltså behöver man inte vinna. Nej. Nej. Och det var alltså Eurovisionsschlagerfestivalen. Vem vann det året? Ja, det är ingen som vet. Nej. Men de vet vem som grejade 0 poäng. Ja. Ja, precis. Jag tror du slipper bli nolla i fortsättningen. Jag tror det kommer att gå bra. Gillar du video? Ja. Ja. Då ska du få se på den här härliga videon. Som... Mm. Jag har en ny videogrej här. Titta på den här. God dag! Ja, välkommen! Vad kan jag göra på dig? Tackar, tackar. Jo, det här är din annons, eller hur? Ja. Jag söker ett kille som kan göra ärende på mig. Ja, en pojke. Ja, jag söker en kille. Fast jag hade nog tänkt mig en som var lite yngre på du. En jag? Ja, nu skojar jag på dig. Ja. Ja, men alltså du söker någon som ska springa ärenden, en pojke eller en flicka. Nej, jag söker en kille. Jaså. Jaha, ja, det kanske går bra i det landet där du kommer ifrån, men här går det inte alls. Jaså? Det borde de ha talat om för dig redan i Trelleborg. Faktiskt, nej, man får inte annonsera efter bara en man eller kvinna. Aha. Aha. Så då säger på jag att om jag sätter in ett kontaktannonset så kan inte jag säga i kontaktannonset att jag söker en kvinna att pussa på som jag kanske gifta på mig. Utan jag måste säga... Jag söker ett människan som jag ska göra samma saker med. Och sen får jag hoppas att det kommer något som passar på mig. Det blir ett överraskning. Kanske jag blir krokus. Nu skojar jag på dig. Men säg, du har då inte hört talas om jämställdhetsombudsmannaämbetet. Okay. Jag ska anmäla din annons dit. Och dig också. Du får inte bestämma om du ska ha en pojke eller en flicka. Aha, så jag får inte bestämma vem som ska jobba på mig i butiken? Jo då, men du får inte bestämma vilket kön. Aha, så jag kan inte bestämma på vilket kön min springpojken ska ha? Nej. Aha. Vad jag gör då? Jo, jag har min lilla dotter med mig här. Och hon kan springa fort. Nej, men dumheter, det behövs ju bara att man är lite alert. Ja, men en sak måste jag fråga då. Tror du kan springa fort med slöjan? Slöja? Jag kan nog springa fort med slöjan. Hon måste ha slöjan, vet du. För att jag är gift, va? Och du måste förstå att landen jag kommer ifrån... Där måste man, om man är kvinna, jobbar samma jag. Då måste man ha slöjan. Och när hon inte kytar då med bagagen, kan hon kyta fort. Med den slöjan så, och den slöjan så. Och vissa dagar måste man också ha slöjan så. Ja, jag tror vi tar en liten funderare på det här så länge. Ja, vi kanske ska prova slöjan. Den väger bara 20 kilo. Jävla tågsvenskar. Bara krångla till hela saken. Man måste prata länge. Bara för att bli av med ett fruntimme man inte vill ha på butik.